Ja, först ska jag säga, jag är 61 år, om jag började när jag var 6, så jag var involverad på ett eller annat vis då i IFK Mariehamn i 55 år. Här står vi på Bomarsundsborgområdet. Det här var platsen faktiskt redan 1931, den 26 juli. Då mötte IFK Mariehamn för första gången Sunds IF i en fotbollsmatch. Det kan ha varit Ålands första fotbollsmatch. Med stor säkerhet så var det Ålands första arrangerade fotbollsmatch. Här såg det inte riktigt ut som nu, men publiken var placerad runt om fotbollsplanen. Och det blev en våldsam drabbning. Efter första halvlek stod det 2-2. Efter den andra halvleken så visade det sig att Sundskararna var för starka. De vann med 4-3 i något som efteråt har beskrivits som den dittills mest välspelade matchen någonsin i Ålands historia. Det kan ha varit den första matchen också, så det är lite oklart vad man jämförde med. Men entusiasmen fanns redan då. Och det här är ändå 90 år sedan i år som man spelade den första matchen. Det här väckte också, gav alla blodad tand så att säga. Så returmatchen spelades några veckor senare. Då vann IFK och senare samma sommar så såg man också till att vinna det första Ålandsmästerskapet. Men här på Bomarsunds fästningsplats, där tidigare folk stred och dog i samband med att Krimkriget utspelades i Bomarsunds fästning, så bytte det skepnad och det blev istället platsen för den första fotbollsmatchen. Från Bomarsunds borggård, där den allra första fotbollsmatchen spelades, så är vi nu på idrottsparken i Mariehamn. Den här invigdes 1933 och sedan dess har det här varit IFK Mariehamns hemmaplan. Här har vi vunnit, här har vi förlorat. Här har vi sett till att det alltid finns någonting som händer. Idrottsparken var ända sedan 1933 hjärtat i hela idrottsrörelsen i Mariehamn och kanske främst för fotbollen och friidrotten. Man kan säga att när den här invigdes 1933 så var det en stor begivenhet. Det kom mycket folk hit och tittade och faktiskt så var president Svinhuvud själv i Mariehamn just den här dagen. Om han också kom hit för att idrotta, det ska vi låta vara oklart. Men för IFK Mariehamn så betydde det här en fast punkt i tillvaron. Alla roller som du har haft i IFK Mariehamn, kan du ta dem i kronologisk ordning? Ja, först ska jag säga, jag är 61 år, om jag började när jag var 6, så jag var involverad på ett eller annat vis då i IFK Mariehamn i 55 år. Så jag började ju då som juniorspelare och var hela juniorvägen upp, och sen spelade jag ju i IFK. Då hade en dotterförening, vad det kallades på den tiden, som heter Östernäs, så jag började där då och spelade division 3. Sedan kom jag upp i A-laget och vi spelade division 2. Och sen där spelade jag väl totalt, jag spelade en cirka 175 matcher i IFKs A-lag på olika nivåer, nästan majoriteten i division 2 då. För vi var i division 2 i 20-25 år. Men sen hade jag ett intresse, jag vet inte, när jag var liksom 12-13 år så det fanns ju en ikon här, funnits en ikon i IFK stor som heter Viking Ronklo som byggde upp allt med kvartersfotboll och alltihop. Och han såg väl på något vis då när jag var jätteung, jag spelade själv, att han tyckte att jag blev lite engagerad. Han hade att jag fick far runt med lite protokoll och saker och hämta grejer från matcherna. Och så sa han att du kan väl vara lite domare ibland också, så började jag döma lite och sådär. Men det var bara tillfälligt. Så att jag fick intresse liksom inte bara av fotbollen, utan jag kom in på den vis. Och jag har mycket att tacka för Viking Kranskog. Alltså han har varit min liksom från början när jag var liten. Så sen när jag spelade i A-laget så blev jag spelarrepresentant i styrelsen. Redan när jag var typ 20-22 år.
och var det ganska många år. Då fick jag smak för det här styrelsearbetet och sånt. Så att, jag ska inte gå in på så mycket detaljer, men jag var ju med då. Jag spelade ju ända tills jag slutade när jag var 33 år, så jag var ju med många år i styrelsen. Mm. Sen var jag med i styrelsen, IFK-styrelsen, och sedermera så blev jag ordförande för hela IFK-fotbollen. Samtidigt var jag med i centralstyrelsen, där det innebär att man, det fanns orientering och allt möjligt. Där var jag med i styrelsemedlem. Och sedan då när vi steg så hade jag ett civilt jobb tidigare. Jag jobbade ju på Ålandsbagaren, den största bageriet på Åland då, som vd där. Och samtidigt sköt jag om IFK då, så att säga. Men då blev jag, när vi steg till ligan, så måste man anställa en klubbdirektör. Och då avgick jag från ordförandeposten och blev klubbdirektör och slutade på mitt civila jobb. Mm. Och sen har jag också, innan jag har varit assisterande tränare och jag var lagledare i Östernäs och så vidare och så vidare. Så jag har haft många, många positioner och naturligtvis var jag med styrelse, och nu har jag varit klubbdirektör och nu är vd. Så att, hur var det att komma till honom då? Alltså hit i Åland. 1976. Nu IFK hade ju stigit till division 1, så det var ju förstås. Jag kom från ligan, högsta ligan. GBK i Kaleby, vi hade varit just i mästerskapsserien och fallit ner. Mm. Så det var det ganska roligt. Samtidigt så hade jag ju blivit studentmerkonom vid 23 års ålder. Färdig studentmerkonom, ville ha jobb. Vilka roller har du haft i IFK Mariehamn? Jag har haft den som jag själv liksom tycker att det har varit det bästa, så med den tiden som jag jobbar med juniorer. Jag var ju också Ålands bolldistrikt tränare hur många år som helst vid sidan om allt eget arbete och så här. Och jag tränade flera IFKs juniorlag, närmast pojkar 83 år, pojkar 80 år och sådana där saker, och varit distriktstränare här. Vi hade ju jättemånga landslagsspelare, från Daniel Sjölund till min son Jani och Kricke Wäckström och Lundis och pojkarna som har fått vara med i landslag och sådär. Så att, vi hade ju, fast det var IFK Mariehamn som jag gjorde mest jobb med, var ju bolldistriktstränare också. Ja. Och du vet, när man är bolldistriktstränare så kunde man samla landsbygdens tränarna också och hjälpa mig och så här. Att jag var nog den som samlade folk runt omkring mig och gav till landsbygden lika stora möjligheter att bli fotbollsspelare som för Mariehamnare liksom, ja. Och sådär. Så och det är det som jag uppskattar mest. Vi vann många tekniktävlingar också med våra spelare. En gång skulle vi ha kommit i finalen bland finska. Alltså, vad kallar du dem när det är Gästriksland och när det är Stockholm. Och vi har liksom Åland och så har vi Åbo-distrikt och Helsingfors-distrikt. Och alla hade egna juniorlag. Vi kom ju till finalen. Men sen när vi skulle spela final mot Helsingfors så var IFK i division 2 och Jani och Daja hamnade för dit och där vi skulle kanske ha vunnit finska mästerskap då också. Sen har vi fått teknik märke mycket, men sen när jag slutade så har vi inte fått någonting. Hur var det? Jag vill inte skryta mig själv. Nej. Det var inte det mitt, utan men jag hade stor passion för juniorfotbollen, inte bara för den skull att jag hade egna söner med där, men passionen var där. Och så gick jag ju redan då väldigt snabbt högsta utbildningen i tränarutbildningen i Finland. Mm. Vad jag valde också, och inte till A-lagsfotboll. Jag tog Danmarks modell, Danmarks juniorfotbollens modell, och den modellen försökte jag få i praktiken fungera här på Åland, och det funkar jättebra. Så att. När du själv var spelare, hur var det att spela på 70-80-talet? Hur var det med publik? Hur var det med arenan? Hur kändes det att lira? Alltså, 70, men
vi har ju största minnen om man nu pratar om 70-talet förstås från hemmastaden Karleby. Och det var ju som det här, tre läktare här och där. Det var ju roligt, men förstås är det primitivt om man jämför till det här. Ja, verkligen. Så att det var ju ett litet omklädningsrum och alla tog tvätten hem och inte lämnade jag någon gång tvätt i omklädningsrum. Nej. Inte IFKs tid heller, liksom när vi spelar IFK sen. När gick du på din första IFK Mariehamn-match? Ja du. Antagligen typ 55 år sedan med min far då, som var intresserad då. Ofta också har varit på fotboll. Men om du är på din första match för 55 år sedan, har du någon gång tvekat på ditt supporterskap eller har det varit en kärlek sedan dess? Nej, det, man hänger på. Alltså under årens gång, jag har ju själv varit aktiv som spelare då, som junior. Jag började väl ungefär vid 7 års ålder i IFK Mariehamn då, juniorlag. Och höll på ungefär i 7 tills jag var 14-15 år. Problemet var ju att mina föräldrar då är hemma från skärgården och på sommaren så var man ju ut i Fögle då, så att säga. Mm. Och då var det svårt att kombinera matcher och träning och sådär. Sen man höll nog ändå på några år till där, men sen valde jag ett yrke då, som gjorde att man jobbar mycket kvällar och helger. Då. På den tiden var det ju träning på kvällarna och inte på dagarna, så där var det bättre om man var med nu i ligan. Så. Hur har det förändrats då att vara liksom publik om man ser till kanske 70-80-tal i början, sen 90 tills det börjar gå bra och sådär? Ja, det var ju... På 70-talet så spelade man i division 2 och division 3. Och då var det 350 standard på en match. Utom när man mötte de lokalkonkurrenterna då som Finström och Sund. Då kunde det vara lite över 1000 personer på matcherna. Och sen hade man kanske, när man då spelade i division 1 då, på 70-talet där, så hade man runt 700 i snitt då. Och sen hamnade man ner i tvåan och trean igen och då var man tillbaka till 350. Sen tror jag nog inte ens IFK hade förväntningar att när man då vann eller kvala upp från division 1 att det skulle bli så stor skillnad på publiktillströmningen. För det ökade ju med det dubbla, det var ju liksom 1005, nästan, ja det var ju över 2000 i snitt då när man förstår det i ligan. Det blev väldigt, väldigt mycket mer folk. Alla pratar fotboll och alla skulle vara med. Kände du då så här, jag har fan stått här i 30 år, nu kommer ni? Ja, lite så var det. Vi ska säga så här, det var väl lite så redan i division 1 i synnerhet, för då såg man ju alla matcher. Mm. Och även bortamatcherna. Och det var 5-6 stycken som åkte Finland runt alltså. Det var en semester den sommaren uppdelat i 14 akter som kulminerade då med det här. Med den här avgörande matchen i kvalet mot Björneborg då, i Björneborg. Och det var lite märklig känsla, för vi hade trumma med oss och vi hejade och en dunk med Skogens Suicide som vi alltid förbrukar under de där resorna. Det var en märklig känsla när mitt i allt så var det 600 ålänningar med en runt omkring som hade samma mål och hejade på laget. Så det var mäktigt på något sätt sådär. Jag gillar honom. Han är skitbra. En riktig klippa. Innan de här dubbla uppgångarna på 00-talet, hur tycker du att liksom klubben förändrades under, vad blir det då, 80-90-tal? Alltså när den moderna fotbollen utanför Åland kanske började ta väldigt stora kliv. Var det så att man fick kämpa? Var det så att man var kvar i tvåan med nöd och näppe? Eller gick det hela tiden lite, lite bättre? Det var ju så att vi var nog alltid i tvåan, inte att vi höll på att följa ner, för vi satsade ändå ganska mycket ekonomi på det här. Att vi ville vara med och slåss och stiga till ettan. Micke Granskogs sonen nu, Micke Granskog, som är ordförande för ungdomssidan och var också ordförande för A-laget tidigare, som är fortfarande verksam. Så när vi var då i styrelsen för A-laget, så då var han med. Då hade vi en vision. Att vi absolut skulle gå upp till division 1.
För vi spelade i division 2 många, många år. Och så steg vi var två år i division 1 när vi var 77-78 eller vad det var. Då kom jag också med och var med spelarna på division 1. Jag kom med då i den, själv med och spela i A-lagssituationen. Men då hade vi en vision och jag vet att vi gick ut med det och officiellt. Och det var många som tyckte att det är väldigt okej, hur ska det här gå? Men det tog 3 år. Och så lyckades vi. Och det kan jag säga att vi hade styrelsen och engagerade människor, alla som var inblandade. Så vi hade under den tiden när vi planerade att gå upp till, försöka komma upp till division 1, som inte var något lätt, så hade vi också besök av andra klubbar som spelar då i dagens veckoslig. Och då presenterade vi styrelsen våra tankar, hur vi skulle klara av det här. Och då hade vi en par olika lag som vi kände till och vi ville att de kom hit och kände att är vi på rätt väg. Mm. Och då, jag kommer ihåg att vi hade en från Jakobstad, Jarro då, Janke Holmberg som var sedermera, han spelade IFK som målvakt, men han var ansvarig i Jarro då, i Jakobstad. Och han sa det när han hade varit här på möte och sa han att hörni gubbar, sa han, det här har ni klart det. Football, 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 that's my life. När mål är bra. När mål det vill vi ha. Jag mål är bra, när målet vill vi ha. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mål är bra, jag mål det vill vi ha. Jag mål det vill vi ha.